Hallå, god morgon. Jag hade helt glömt bort att jag skulle vlogga. Eller, du vet, det är tidigt. Klockan är sjukt tidigt. Klockan är 05.20, 05.30, jag vet inte. Klockan är skittidigt, det är allt ni behöver veta. Jag står här precis och har lagt ner mina sista saker för Stockholm. För att idag så drar jag till Stockholm. Flyget går 06.50. Och jag ska på Swedish Beauty Awards med min vän Nats. Och Nats, vi känner ni egentligen jätteväl. För Nats är alltså damen i mitt liv som redigerar numera majoriteten utav mina YouTube-videor. Och det ska bli jättekul att få umgås lite med lilla Nats. Så, nu håller jag i alla fall på att plocka ihop lite saker. Taxin kommer om 20 någonting, ja, 30 minuter kanske. Och jag ska bara gå och platta till mitt hår lite grann. För att när jag kommer till Stockholm, då ska jag direkt till Må bra-kontoret och bli intervjuad. Så jag ska fixa håret innan, så att det inte ser ut som världens mess. Och sen ska vi åka. Jag behöver också, shit, jag har tagit bort mig, jag har packat min hårborste här uppifrån. Varför skulle jag, varför gjorde jag det? Oh, jag filmade, eller när jag kom på att, asså gud, nu är jag trött. Jag fotade en tävling i det här badrummet. Igår i inspelande stund, den ligger redan uppe på min Instagram tror jag. Jag kommer inte riktigt ihåg vilken dag den här vloggen ska upp. Och när den blir redo, men hur som helst så hade jag en hårborste i den tävlingen som är utav er Carmina. Den tävlingen är på Instagram, den är säkert aktiv fortfarande. Eller så kommer den strax på min Instagram. Mer om det en annan gång. Nu ska jag bara, jag plattade håret lite snabbt igår. Alltså jag har ju väldigt platt hår. Men jag ska bara platta till det lite grann för att jag har sovit. För att jag sover ju som en virvel Windows. Vad är det här då? Och ja, det ska jag göra nu innan taxin kommer. Framförallt ska jag vinkla till de här små luggarna som ofta blir på party när jag har sovit. Annars då? Jo, vi ska ju till Stockholm och jag ska ju givetvis göra lite andra jobbgrejer. Men ni får hänga med på en, vad jag tror blir en 2 dagars vlogg i Stockholm. Och det blir så kul, jag åker ju väldigt, väldigt sällan. Jag vet att ni mest bryr er om vloggar när jag är hemma och är i huset och du vet så. Men ibland kan det kanske vara kul att jag gör lite annat också. Och det är ju då, jag gör ju inte så, jag åker ju väldigt, väldigt sällan på event. Jag åker på event, men väldigt sällan. Nej men hur som helst, det ska bli kul att åka med lilla Nats, såklart. Det ska faktiskt bli så jävla roligt. Så nu ska vi, eller nu ska jag, inte platta med den så. Jag har inte tid, jag har inte ork, jag är trött. Oh, jag hittade också äntligen min NYX Fat Lip Oil i den rosa färgen som heter, Mist Call. Som låg uppe här i min jävla låda. Den jag letat efter flera veckor. Är det rakt nog eller? Mitt hår är ju så rakt, jag vet inte varför jag håller på. Jag vill bara vara sett på flyget. Jag kanske träffar en ny vän. Jag bara ska. Är man på en ny vän så ska ni få träffa en gammal vän. Som också ska till Stockholm idag. Vad är viktigaste steget i hudvårdsrutinen? Och vad är extra viktigt nu när solen har tittat fram? Solskydd såklart. Jag tar ett av mina favorit solskydd. Det här är från Dr. Circle. Och det är deras Hydral Reduce Moist SPF 50. Jag ska ju också vara i solen och så. Så att extra viktigt en dag som denna. Nu är, ja, varför det pratar de? De pratar här ute 2 gånger om dagen typ. Och givetvis precis när jag kommer. Och det är så kul när de pratar om gate och sånt här. Det är liksom ett. Eller vi har 2 tror jag. Men det är liksom så. Skitsamma. Nu är jag på flygplatsen. Han kom 10 minuter tidig och jag är här när jag skulle ha åkt hemifrån. Men är det så det är. Nu ska jag gå in och checka in min väska i alla fall. Okej, jag lämnade in min väska. Man får inte filma så mycket på flygplatsen så jag tänkte inte göra det. Men jag tänkte bara göra en liten. Just nu så är det inte så mycket folk. Det går 2 flyg nu samtidigt som jag flyger. Så det står, säkerhetskontrollen är full. Men i dagen till ära så skulle faktiskt min, ni vet Emma, som ni träffade kanske i förra vloggen eller 2 vloggar sedan, eller 100 vloggar på senaste med min vän Emma, av en dunderslump så ska hon också till Stockholm idag. Vi ska inte tillsammans, vi ska inte åka tillsammans, men hon ska åka med, ja, en, ja, hon är med hennes jobb kan man säga. Jag vet inte om hon vill berätta vad hon ska göra så jag ska inte härja. Och
Jag tänkte att jag skulle vänta på henne innan jag går in för security. För nu har de ändå min väska, så det är ingen som åker utan mig. Inte för att de skulle åka utan mig här i Kalmar. Då går de ut i korridoren och säger: hallå, är det någon som ska med? Nej, det är ingen här, då skiter vi i det. Very nicely. Jag hoppas att de har lite frukost på insidan, because I am hungry now. Där kommer hon, legenden. Mamman Emma packar tungt i sin plastpåse. Tur att hon har mig då. Inte lika ruttad, va? Jag har aldrig. Jag måste ha incheckat bagage för det där, vet du. Nu sitter vi inne på flygplatsen. Jag köpte bara en liten frush och en vatten. Emma står och gör sig en liten kaffe. Oh, det är inte ofta man får sällskap. Speciellt inte av ett så fint sällskap. När man får till Stockholm. Jag står i flygplanshallen nu. Emma åkte precis. Eller Emma hade ju ingen väska, så hon har redan gått. Vi hade mycket trevligt på flygplanet som vanligt. Jag ska ta på mig så jag slipper att släpa det här. Vad gillar ni min nya byxdress ifrån Monki? Väskan ifrån Uniqlo. Jackan ifrån Gekos, tror jag. Där. Är det så det är? Nej, vet du vad? Jackan är fan från Only förresten, nu när jag tänker efter. Nu kommer nog kanske väskan direkt, jävla fort det gick. Okej, okay, jag sitter nu på Aller Media, deras kontor. Faktiskt mer bestämt, och jag ska intervjuas för tidningen som heter Må bra. Och vi ska också spela in några så här små snuttar typ till deras sociala medier. Och jag ska bara lägga min bas lite fort. Jag har inte tvär mycket tid att prata, men jag tänkte i alla fall visa att här sitter jag. Okej, okay, min bas är på, nu ska vi filma lite. Tjejen håller på att rigga där för fullt. Hej allesammans! Behöver inte vinka. Hej allesammans, jag heter Margareta, är utbildad makeupartist och idag ska jag visa er en superenkel ögonskuggsminkning för att introducera lite färg i din vardag. Och ett riktigt vasst beautyhack är att du kan använda många produkter på många olika sätt. Ett läppstift kan du använda till exempel både på kinderna, läpparna, men också som ögonskugga. Oj, jag kan ju stå mot solen. Och jävla vad soligt det var. Nu står jag och väntar på en liten Bolt. Jag är precis färdig här inne. Jag har lite smink på mig som ni ser. Vi har filmat lite till deras kanaler och så. Nu ska jag åka till hotellet och dumpa min väska och det. Sen ska jag möta upp Nets. Okej, jag har checkat in på hotellet nu. Jag pallar inte visa så mycket. Jag är alltså på samma hotell som jag var sist. Nej, jag vloggade inte då, va? Men på Scandic Continental. Det ligger precis vid We Are Era. Det ligger precis vid stationen och vid We Are Era-kontoret. Och Nets, här är tån. Nets är nu på väg hit. Hon landar nog med tåget när som helst. Men jag ska springa bort bara till We Are Era och säga hej till Matilda och dem på kontoret. Sen ska vi gå ut på stan. Hej på er. Nu är jag på We Are Era. Och han bara direkt bara. Ja, här är Matilda. De har nog inte träffat dig officiellt på kanalen, Matilda. Nej, det har de inte. Nej, det är Matilda som ser till att saker inte går åt helvete. Ja, det är bra. Här sitter de andra. Jag ska inte. Jaha, ja. Här är damerna igång. Eller damerna och herren får jag väl säga. Vi ska spela in några TikToks till We Are Eras Instagram. För de har bestämt sig för att come at my job. Så att säga. Det är du som blir min agent. Ja. Det är väl på tiden. Men så ska jag vara på andra sidan eller? Ja. Okej. Men jag bara är här i vägen. Jag är bara talangen. Okej, jag ska bara svara det som är minst dåligt. Okej. Ska vi komma ut? Nej, det är dåligt. Det är bra. Okej, det är bra. Okej. Dagens pest eller kolera med Margareta Gens. Nu blir det bra. Genier! Aldrig sminka dig, eller aldrig få tvätta bort smink. Aldrig få tvätta bort mitt smink. Inga ögonbryn, eller inga ögonfransar. Nej. Nej, pass. Okej, inga ögonbryn. Spindelånga ögonfransar, eller foundationkant. Foundationkant, tror jag. 10 cm långa naglar eller så. Absolut händer 10 cm långa naglar. Så pass. Och sen, pottfrilla eller hockeyfrilla? Hockeyfrilla, det är ju inne nu.
Det är alla coola kids har det. Det är säkert. Det är säkert. Varje gång jag åker till Stockholm så åker jag bara och sätter mig bredvid Matilda så att hon kan jobba ordentligt. Hur känns det, Matilda? Känns fantastiskt. Kolla vem som kommer här då. Vem vill jobba? Pluggar du själv nu? Du har 5 sekunder på dig. Varför ska de följa dig? För att jag är bra på att städa. Är du verkligen det? Nej, jag ska. Det är lätt att städa sitt hem om man inte använder sitt hem så mycket, typ köket så. Det är ju roligt när du rensar ugnen och så. Gud ja. Och sen så ser man, ser man din matlåda från igår. Jag har haft med min matlåda 2 gånger på det här kontoret sen jag började jobba. Nej, men alltså Kevin, hur länge sedan är ni flyttade hit? Det är flera månader sedan. Ja. Matilda, är du duktig på att ta med matlåda? Nej, men hit har jag aldrig haft med matlåda. Aldrig? Nej, aldrig. Jag har faktiskt med mig idag. Vad är det i din matlåda idag då? Köttfärssås. Inte pasta till? Jo. Åh fy. Men vadå fy? Bevar du mig väl? Det är bästa matlåda. Nej. Jag tänker skylla dig nu, du får inte vara med i min vlogg mer. Usch. Blä. Bitch. Jag har min lilla Matthew. Nu har vi varit uppe på We Are Era-kontoret och stört dem en stund. Nu ska vi gå till stories, för att jag har ingen outfit. För de som inte bor i storstaden då, så är det and other stories. De andra bara, ska vi till Instagram stories? Det hade jag gissat om jag hade varit så. Och sen så ska vi äta mat. Vi ska äta mat, vi ska äta mycket mat. För ingen av oss äter så mycket. Nej, jag vet inte, jag har knappt ätit alls. Nej, jag åt en jätteäcklig macka. Åh fy. Pizza eller pasta? Ja, pizza eller pasta. Pizza eller pasta. Låt oss. Nu är hon igång. Jag älskar också att det enda du har bestämt dig för är att du ska hitta något. Gud vilken fantastiskt dålig fokus det blir på den här videon. Nats. Det är ditt jobb sen. Fixa det. Jaha, vad söker vi då? Någonting svart. Någonting svart. Vi kan gå hit. Gå du och leta efter svart. Det blir bra. Alltså, det var faktiskt jättefint. Kjolen är ju verkligen höjdpunkten dock. Eller hur? Men det är okej att den här lite... Men den är svart liksom. Det är ju ingen som kommer, det är ingen som kommer bara å du har grått på dig. Nej. Nej. Bra. Hon var inte den snabbaste. Hon var väldigt trevlig på Another Stories, men hon var inte så snabb i kassan. Jag köpte en hela jävla affären. Jag bara, jag ska inte ha något 1900 spänn senare. Man bara, jajamän. Jag filmade Maggisen på min vlogg. Man kommer se när hon tappar ut allting. Alltså, och vi ska över här. Här ska vi gå. Ja, det var mycket hände. Det var lite som du vet, kommer du ihåg vad heter den här filmen? Ha? Balskon Disney-filmen. Askungen? Ja. När en av mussen tar majs. Ja. Och så bara öppnar munnen slut och plats med allting. Jag relaterar ändå till det väldigt mycket. Ja, det var Max nu. Jag. Nu ska vi gå till, vad heter det? Brillo. Och äta pizza och pasta och vad det var. Med Daniela som jobbar på Patriksson som är en... Det är ju inte bara en PR-byrå, det är en communicationsbyrå faktiskt. Och Daniela är ju våran livsskatt. Hon är faktiskt det. Ja, det är hon faktiskt. Hon är så nu ska vi gå och käka med henne. Det blir så bra, jag är så hungrig. Jag vill bara säga att jag och Nats vloggar varandra. Vi har Daniela med här som inte ska behöva vara med i onödan. Pasta finnes. Pizza finnes. Vad tog vin du då? Finnes. Ja, vin. Jag har inte fått någon drink inte. Ja, det blir ingen med det. Jag bara skojar, skåla ni. Jag har stått vid en voj. Okej, ni ser inte ett jävla dritt. Men hon håller också här på med vojen. Vi har nu lämnat Daniela på kontoret. Och nu gör vi oss i ordning. Ja, eller Nats gör vad hon gör. Men vi ska åka till Sephora i alla fall. Eller hur, Sephora's? Eller jag menar Nats. Ja. Okej. Okay. Nu ska vi se hur den funkar. Ja, det är oklart. Ja, vi får se. Men vi ska åka var i alla fall. Okej, Natasha, kan du berätta var vi är någonstans? Vi ska Sephora and make do some damage. Do some damage. The cards. Yes, the blue cards. The blue cards. Okej, okay. Let's go inside. Let's go. När jag filmar så här innan jag startar saker. Nu har vi tagit oss in på en H&M. Nats behövde ju toapapper tänkte jag säga, men hon behöver BH. Du skippade också toapapper. Du skippade hela Sephora. Oh ja, jag sket det. Den ska ni se. Ja, jävlar. Jag tänker att jag också kommer göra en haul om min. Ja, det är klart. En dedikerad sådan. Det är klart. Men nu som helst, nu är vi inne på H&M för att damen ska ha... det här är bikinis. Det ska du inte. Nej, men det här blir BH. Ja, oh jävlar. De var för nära. In och titta med det. Jag ska ha en BH så jag inte visar titsen ikväll. Fast det vill hon. Eller jag vill det. Att hon ska göra det. Nu ska vi göra det. Sen ska vi dra oss tillbaka mot hotellet. Ja, vi har handlat lite. Vi har härjat lite. Vi har åkt voj. Ja. Max säger att jag är en jävel på det. Ja, men alltså, jag är fan imponerad. Oh, wow. Jävlar vad hon stack iväg. Fuck yeah. Och sen så är det med det. Sen ska vi är tydligen inte alls långt ifrån hotellet. Ska vi gå i rätt ordning för ikväll? Det blir bra.
Hej, hallå, tjing tjing. Nu är vi på hotellet, fan vad vi har sprungit runt och stressat. Nej, det har vi inte, vi har inte stressat ett dugg. Men vi har sprungit runt och härjat och nu är jag helt svettig. Och ska gå och ta en liten liten dusch. Men först ska jag ta reda på om vi har någon room service, vilket jag tror att vi har, för att jag ska beställa upp några drinkar. Nats, om inte jag sa det innan, Nats är ju den personen i världen som redigerar mina YouTube-videor numera. Alltså jag redigerar lite själv och så, men hon redigerar absolut bulken av mina YouTube-videor. Det är ganska nytt. Vi får se lite liksom, det går jättebra mellan oss i alla fall. Jag kan bara tala för mig själv, men det känns jättebra, alla sådana där grejer. Men hur som helst så har hon redigerat mina videor ett tag. Och det är kul. Och bara för att vi är iväg tillsammans idag, så ska hon göra klart. Alltså idag är det ju torsdag. Och hon ska göra klart dagens YouTube-video åt mig, så jag kan ladda upp den sen. Så hon är och gör det, och så, jag ska gå och duscha av mig och jag handlade en hel hög saker på Normal för övrigt. Bland annat läppoljorna som jag har letat efter. Mer om det en annan gång. Nu ska jag gå och duscha av mig. Jag har två saker att berätta. Det ena är att jag har en vanlig BH på mig. Och för er som har hört mig snacka innan, jag hatar vanliga BH, men jag ville ha det till ikväll sen. Men det känns så fucking konstigt. Jävlar vilka tuttar. I alla fall, nummer två. Jag beställde 4 drinkar upp på room service. Nat kommer att dö. Jag skrev beställt 4 drinkar, we got this. Kom nu. Hon bara, skojar du, hur fan ska du hinna, vad tog du? Så också beställa. Nej, hon ska inte beställa. Nej, till oss. Jag måste säga. Nej, men 4 till oss, ditt pucko. Jag har beställt 4 goda. Kom när du kan sen, det skulle ta en liten stund. Bye bye. Alltså röstmeddelande. Är ni pro röstmeddelande eller nego röstmeddelande? Det är den stora frågan. Nu ska jag locka mitt hår. Fort som fasen ska det gå. Go go go. Okej, jag sitter och lockar håret. Nats är här inne på toan. Vill du säga hej min vän? Ting ting. Du skulle, jag sa precis det till henne att vi skulle ha vloggat nyss för att vi gjorde transitions till TikTok. Någonting kul ska vi väl ha, tänkte vi. Det är så det. Fan, jag ser jätteröd ut i kameran. Nej, jag är så röd i ansiktet. Det är alkoholen nu som bara tush. Men du är inte så röd. Det blir bra, ser ni. Så är ni. Ja, nu ska vi fortsätta locka hår och sånt. Okej, nu ska jag ha lite spray, sen ska jag ta på mig sen jag klarar. Oj, jag bara ska stänga av musiken och så för att jag ska kunna vlogga. Vad händer med sprayen då? Den ligger här. Alltså du vet hörni. Oh, jag håller för att försöka få på mig strumpbyxor. Kan någon berätta för mig, är det inte världens pinaste sig? Men de var rätt storlek. Jag sa det till Nats precis att måtte, det är ingen fokus på den här överhuvudtaget. Jag måste beställa en ny kamera. Men jag sa det, måtte strumpbyxorna var i rätt storlek för att jag har ingen backupplan. Hata backupplaner. Då jag, när man har en backupplan, då litar jag på att den första planen kommer gå till helvete. Och så kan vi inte ha det. Krock! Jag skulle bara gå hit bort och gräva lite. Och se om du behöver censurera det här när jag står och gräver. Vad fan är den här kjolen här? Fan, den här är skithög. Den här var bra. Ja, oh, titta! Okay. Nice! Men undrar om det här är lite kort? Nej! Då får ju du gå och dra ner den. Ja. Jag litar ju på dig. Ja. Gud. I got you. Inget så. Så jag makar ju? Nej, jag är inte bild eller? Jo, det jag. Du får glöra dig själv. Jag makar nu! Vi börjar bli lite sena snart. Nej, men vi har det strax. Jag har inte ens laddat upp dagens video än. Jag ska jobba på den nu. Bye bye. Okej, jag är färdig, så här blev jag. Jag kommer faktiskt att lämna kameran här hemma för att det, alltså jag kan inte reda med den hela kvällen. Jag kommer säkert filma lite grann med min telefon, så jag klipper in lite här. Men här ser ni i alla fall mitt smink och dagens outfit. Jag kan vända på er så kan ni se den här. Det är ju alltså väldigt kort. Jag insåg inte hur kort den här var. Hehehe. Klänningen från Monkey. Jag brukar alltid ha leggings, ni vet. Men idag har jag strumpbyxor och boots. Bara det, bara det. Flashar jag så flashar jag. Nu drar vi. Nu, oj, jag ser inte oss någonting. Nu står vi i hissen. Hur känns det med din outfit? Nu känner jag mig bra. Vad bra. Jag känner mig snygg. Nu har jag hängt min väska så jag ska hålla i den sen. Men just nu så håller jag det. Så nu ska jag vlogga with the telephone. Det blir bra. Yes. Natasha bråkar på mig för att inte jag vloggar någonting mer. Nu vill jag veta vad ni sa. Berätta det för mina följare här nu. Jag bråkar för dig. På dig. Vad bråkigt jo. Men jag är packad redan. Oj men gud, det här var inte det som vi lagerat. Lord have mercy.
Ja. Här är de igång. Där har vi Linda, Marie, vi har Marcel, vi har Felicia, vi har Evelina. Vi har en till Felicia. Vi har så många babes. Åh, sicka babes. Okej, Marcel har ett meddelande till nationen. Berätta. Jag älskar Margaretas vloggar. Oh, wow. Jag också. Så? Jag har ätit frukost med dig i en vecka nu när jag bott på hotell. Nej men alltså det är så fint. Så tar jag med min lilla telefon och hörlurar och sätter den så här vid apelsinjuicen. Ja. Och sitter och kollar på dig. Alltså folk får inte stoppa dig från att vlogga. Nej. Så ingen får stoppa. Jag älskar. Inte min vardag. Jag älskar såna här vloggar också när folk flyttar och fixar och inreder. Så ni får alltså, inte vara taskiga. Alltså för måste mig, ha alltså, de här det spelar ingen roll vad du gör. Alltså du skulle typ kunna säga, ja. Nu rensar du inte hav, bajsar din katt. Men jag skulle kolla på det ändå. Ja, alltså, faktiskt, jag skulle se Nessesse när du fixar. Ja, ska jag köra så slow tv som Ellie i vandringen när jag kan inte bajsar. Förstå att när jag kan inte förstå att ingen utav er bara, ingen utav er pallar YouTube längre och så ändå står ni här. Nej, jag älskar att kolla på dig. Man, jo, men jag menar att ingen utav er pallar och håller på med YouTube. Man så står det. Vet du varför jag inte tycker om det? Berätta Linda, men berätta här. Folk är så elaka på YouTube på ett sätt som inte folk elaka på Instagram. Nu ska vi se den start. Fuck off! Jag vill bara säga att det står trasiga glas här. Jag har fått den upp den här. Jo det gör jag! Ja! Alltså nu har vi varit på Swedish Beauty Awards. Och nu är vi såhär. Vi skulle åka och sjunga karaoke skit. Men det var för fan stängt. Nej, det är ju väldigt mycket bilar här annars. Nej! Skojar du eller? Där går allt. Vänta, jag kör i mitten så får jag plats. Får jag plats i mitten? Nej men jag kan aldrig. Parkour. Nej men alltså, jag kommer inte igenom det. Ni får ju bända ur mig härifrån. Det funkar inte. Nej, okej. Det här är allt. Jag kan göra någonting. Åh jävlar. Alltså själv, då kommer du igenom. Lord have mercy on my soul. Alltså. Nu i alla fall då. Ja. Jag kommer igenom! Ja. Vi alla kommer igenom. Jag har så jävla mycket papper i mig och grejer. Jag skulle bara berätta för min blogg att det var ju då stängt på vad det nu var vi skulle gå på. Vad hette det? Ja. Nu ringer Marcel! Jag måste lägga på. Okej, okay, nu. Men Emil nu. Och jag älskar att Marcel ringde och Linda-Marie bara jag har ingen batteri och nu bara nu ringer Emil! Nej men jag har alltså literally 7%. Men du får en ny. Men Emil ska ju hämta mig så jag tänker. Du får en ny procent. Oj oj. Lord have mercy honey. Häng med ett gäng influencers på en dag snälla. Det är jättebra för kontrollbehovet. Ja. Nu är Emil här. Jag är vid centralen. Kan ni hämta mig? Säg det igen Nat, vad ska du göra? Vänta, vad vill du ha mat? En Big Mac. Ja. Nej vad äckligt, nuggets. Nuggets! Hallå, vad är det beställningen på donken? Nuggets! Ja, med kurredipp. Nu har vi beställt Max. Hur känns det Linda-Marie? Det känns mycket bra. Hur tror du att Emil kommer känna över din beställning? Jag har ju beställt till honom också. Han håller på att ringa här hela tiden. Han vill ha nuggets. Jag vill ha halloumi. Ja. Men trots våra olikheter så tycker vi om varandra. Ja. Är det så det är? Mycket bra. Hur känner du över din beställning Jessica? Det känns jättebra. Jag är säker på mitt du är val. Säker på ditt val. Är du säker? Är du säker på ditt val? Bra. Jag har beställt nuggets så då kommer det gå hem. Mycket bra. Ja jävlar. Vad jag är trött hörni. Välkomna tillbaka till en ny dag i min 2 dagars vlogg. Nu drog jag ut kortet. Vi är på hotellet. Som ni kanske märkte på statusen. På oss igår. Så är jag bakfull. Som ett litet svin. Och 14. Här är neon. Mannen, myten, legenden. Åh, vad äta frukost du. Häng med på en betydligt lugnare dag. Åh, nu är vi vid frukosten. Gud vad har vi för rum? 62 har jag. Nej men alltså, de känner ju att de här är människor som inte ska sitta bland andra människor. Jaha, mår du bra idag? Nej. Jag mår jättebra, alltså jag är trött. Det är jättebra vanöverdrift.
Jag älskar att hon skrev och bara, är du vaken? Jag sitter där i skämt samman, vet du, jag vaknade tidigt. Jag bara, jag kunde inte somna av. Mm. Men du sover gott ändå, somnade du fort? Alltså, så. Ja. Det. Gud, jag fick bort sminket så dåligt känner jag nu när jag ser mitt ögonsmink. Jag hade i och för sig fett mycket ögonsmink som, whatever. Nu ska vi ta frukost. Jag gissar att absolut ingen är chockad över vad jag väljer för frukost. Standard, men däremot jag inser att jag glömt bestick. Men jag pallar inte gå. Oh my lord. Jag vill bara säga rätt, här går jag runt och härjar. Jävlar, vet inte när jag stökade ner ett hotellrum så jävligt sist. Jag försökte ladda upp min video 3 gånger igår. Och det gick inte. Jag vet inte vad felet var. Men det gick i alla fall inte. Så ni fick ingen YouTube-video igår. Och det är väldigt unikt för mig alltså. Men jag känner att det är okej. Ni får en på söndag. Det vet ju ni. Ja, ni får kanske den här på söndag. Förresten. Det beror på lite hur vi lilla Nät orkar redigera när hon är på väg hem. Men alltså nej. Är det så det är? Det får vara. Jag. Ja. Jag ska försöka få ihop mina grejer lite. Så vi kan göra oss i ordning och dra härifrån. Faktiskt. Jag ska inte sätta mig ner. Varför satte jag mig ner? Jag ska gå hämta grejer, ja. Vad ska vi göra nu, Nät? Nu ska vi sminka bas, sen ska vi göra sminktricket. Vill du berätta för mina följare vad sminktricket är? Sminktricket är en utmaning som jag har på Instagram. Så varje fredag sminkar jag mig något kult smink. Som jag förklarar och tar folket igenom. Och sen har man tills på måndag eftermiddag på sig att återskapa den looken och ladda upp den och tagga mig på Instagram. Och sen så delar jag en liten post med nya bidrag. För folk som har gjort återskapat min look, helt enkelt. Very nice. Jag brukar delta. It's a direct copy of Katie Jane Hughes KJH Academy, men den är bara i Sverige så. Jag önskar mig göra det. Tack det. Nu ska vi sminka basen bara först. Berätta för kameran igen vad du handlade igår och vad du älskar. Okej. Nej. Börja med den. Ja, börja med den. Det viktigaste. Nej men alltså Milke, alltså jag är en sån jävla envis människa. När får alla hypa någonting, då vill inte jag. Och det är ju så jävla dåligt sätt. Du menar jag gör det, du bara nepp, du är bra. Nej ja, nu, men nu, det är det jag kollar på. Mm. Jag såg den. Ja, den är som sitter på hela handen. Ja. Nej, så den har jag köpt, det är alltså otrolig. Jag är sjuk. Alltså mitt smink höll, alltså, och ändå genom allt vi gjorde igår. Men då, vi gjorde ingenting igår. Exakt, okej. Okay. Sen Fenty's glossbomb. Mm. Alltså, ja, vad ska man säga? Vad ska man säga? Alltså, än en gång. Jag kan inte förstå att du inte har testat den. Nej, än en gång bara, nej, så bra kan det inte vara. Och så är man skitbra. Och sen highlighter för Rare Beauty. Mm-hmm. Men det också igår. Köpte lite till grejer, men jag har inte orkat. Det kommer väl på din kanal sen. Det kommer väl på min kanal sen. Mm. Ni vet att Nats inte bara har Instagram, utan hon har också en YouTube-kanal. Ja, oh, jag har ju det. Men den, it's under construction. Jag spelar väl om du ska börja någonstans. Ja. Eller fortsätta någonstans, för du har redan börjat. Ja, det har jag. Nej men det har jag. Där kan man lite blogga, lite beauty, lite blandat och så vidare plus. Vad fan är min bas där den? Very nice. Nu ska vi sminka basen hörni. I lugn och ro. Vad ljus den här var. Kolla i kameran. Ja, men det är mycket ljusare i kameran än vad det var i verkligheten. Och samma sak med rådan igår. Jag måste köpa en ny sån här jävel. Jag ska försöka gå till Scandinavian Photo idag. Ja. Köpa en ny liten vlogg i. Har du allt? Finns det ett tunnelbanestopp precis vid... Vi är från T-centralen så jag antar det. Alltså, Storplan är ju... Storplan. Så hade du resultatet. Ja, just det. Vi visade inte det, nej. Men du får välja. För mig spelar ingen roll. Jag kan voja eller tunnel. Nej, vi vojar. Ja. Fuck. Orkar inte. Alltså, vilket väder. Nu har vi i alla fall checkat ut. Sommar. Och vi har checkat ut. Vi lämnade väskorna där. Nat ska nu lämna tillbaka bootsen som hon lånade för eventet igår. De var så jävla fina. Ja, här är bara en voj, vi går någonstans där det finns två. Det men... står ut som att det står där uppe. Ja. Vi ska se. Mm. Så nu ska vi voja till Patrickson, Camion och Kajsson. Och sen ska vi köpa saker. Nej, vi ska köpa saker först. Ja, vi hinner det. Fan, klockan är 11. Nej. Ja. Ja, vi hinner det. Det är fan en timme kvar. Alltså vilken, förlåt, men vilket väder. Men vi talar tunnelbanan till Kungsholmen då. Det kan vi göra. Det kan vi göra. Ja. Det gör vi. Här står det massa vojar. Låt oss skada oss själva. Nu har vi hittat in på Maggisens favoritaffär. Vad är det? Det här är som gjort för att Maggen ska spränga hela årsbudgeten. Här och nu. Det är ganska mycket folk så jag ska inte filma så mycket. Men vi ska kika lite. Det är så jävla kul med kaos.
redan återanvänt material som kan återanvändas i det oändliga. Gud vad roligt, vi sitter här på Kau nu och får en jättefin genomgång på deras nya parfymer. Och alltså det här är det gulligaste lilla samplet jag sett. Nej men alltså det är det gulligaste jag sett. Gud så roligt. Och så innovativt, alltså otroligt innovativt. Här sitter vi med Matilda. Där sitter hon och vloggar. Vi är på, vad heter det? Förlåt. Mamadou. Mamadou. Och vi har beställt först till förrätt lite dumplings. Jajamän. Och vad heter det som vi hade beställt till varmrätt? Tandoori chicken. Tandoori kyckling. Jag var så taggad. Nu ska vi äta som aldrig förr. Nej men alltså kolla vad Matilda har valt åt oss. Alltså skojar eller den ser giftig ut. Alltså på ett bra sätt. Ja, jag vet. Den är så bra. Tack snälla. Tack, tack. Tack snälla. Åh oh, gud. Nu är vi vid Tuggbanan. Ska vi gå in? Ja. Jaha. Ska vi nu då? Vi ska... Stockholm. Vi är så jävla mätta nu. Stockholm. Vi är i Stockholm. Är vi i Stockholm? Ja. Oh, jag kan sitta på den här lilla. Det här är klassiskt... småstadsbo. Är i mitt på Kungsholmen eller vad är vi? Ja. Och jag bara, nu ska vi in till stan. Många bara, är vi slummen nu? Man vet hur kul. Jag vloggade inte något där inne, men jag köpte min vloggkamera. Så nu kommer det få bli fler vloggar och fick med annat. Ja, och i fokus. Ja, i fokus, ja. Oj, vad roligt. Nej, men så jag köpte en ny, och jag bytte faktiskt, jag har ju en Canon idag, men jag bytte faktiskt till en Sony. Mm. Det är väldigt, jag vet inte, det var någonting med direkt med den som jag bara kände. Yes, men han var i alla fall jätteduktig. Vi hamnade här inne på Scandinavian Photo. Och nu ska vi gå till kontoret. Jag får ju visa allt det där för er lite senare. Men de, jag köpte dem så att de skickas hem. Kameran skulle komma in i lager nu i veckan som kommer. Så om några veckor här kommer det säkert en liten vlogg med den nya kameran. Cool. Nu ska vi gå till kontoret och jobba, hänga lite innan jag ska åka hem. Dricka lite kaffe kanske? Åh, snälla. Ja. Och vatten, jag är vatten, så törstig. Ja. Vatten. Shit alltså. Ja, så kul. Skicka viktiga mejl här. Ja. Jag visar inte din skärm så du kan skriva på dina viktiga mejl. Jag skulle bara visa hur fint jag har packat min väska. Tycker du inte det, Matilda? Mm. Det kan inte alltid se ut så här fint. Men jag tog ändå en mindre den här gången. Jag bara, men jag ska inte ha något sånt. Den är alltid smockfull. Ja, svarar jag. Eller ibland kan den vara lite tom, men det är när du har... Det är när jag kommer. Och då, när du kommer upp är den smockfull. Ja, och så lämnar jag allt här. Ja, precis. Mm. Det är vi alltid glada för. Ja, nästa gång ska jag ta med och pallade inte gå ner i källaren innan jag gick då. Nej. För jag är en källare nu. Ja, just det, en sån. Mm. Nej, men jag kommer förbi istället då. Ja, du bara säger det. Du kommer bara bada poolen. Ja, det kommer jag göra. Mm, och så kommer jag gå och... gå i din härliga butik och hitta någon liksom foundation och sånt där som kanske inte passar din hudton. Jag ska hitta detta. Mm. Mycket bra. Mm. Så här ska jag försöka få igen min stackars väska nu i alla fall. Jag ska precis gå, men We Are Era har mobbat mig till fredagsbubblet innan jag går. Så jag ska göra det. Skål hörni! Skål! Ching ching! Hanna, det var du som täckte Josefin. Jag är inne på Bromma nu hörni. Och jag är så trött, jag tog en taxi från We Are Era kontoret till Bromma flygplats. Och nu ska jag åka hem. Och med det så tänkte jag att jag skulle avsluta min vlogg. Hoppas att ni tyckte att det var kul att hänga med till Stockholm. Nu ska jag hem och bara ta det lugnt några veckor. Eller alltså inte åka, inte förlänga, inte göra något. Så jag hoppas att ni är taggade på det också såklart. Så syns vi igen snart. Puss och kram, hejdå. Nej men, ligger du i din bur? Hej! Kom till mig! Kom! Oj! Oj, hej!